Tack för ordet. Det är ett evigt tjat om det här med cabotagelagstiftningen. Fusket sker genom cabotagelagstiftningen. Det gör ett bekymmer i Sverige som vi väljer att kalla för big cabotage. Det som händer är att bilarna kör en kort sväng över till Danmark. Det är 20 minuter. Och sedan lossar man och lastar. Sen är man tillbaka i Sverige. Bilarna trafikerar regelbundet hela tiden inre marknaden i Sverige. Man använder sig av förare som i många fall som är bevisat att använda sig av falska körkort. Man har flera uppsättningar av det digitala förarkortet för att kunna köra dygnet runt egentligen. Jag vill påstå att den enda i panelen här framme som har en verklighetsbaserad syn, det är herr Parillo. För så ser det ut i transportmarknaden. Jag har själv suttit där i 30 år i lastbilen. Jag vet hur det fungerar. Och sen är det också så att de tvingas att köra och bryta mot reglerna. På grund av order från speditörerna. De har inget val alltså. Och på grund av sin situation så har de inte ens råd att gå in och äta. De har inte råd att duscha. De har inte råd att använda toaletter. I till exempel Sverige. Och då säger man, ja men deras lön är ju bra jämfört med hur den är i deras hemland. Det hjälper väl inte. De har inte sin dagliga gärning i sitt hemland. De har sin dagliga gärning i mitt hemland, Sverige. Och deras pengar räcker då inte för att ha en anständig levnadssituation. Och det här, det är ett brott alltså, anser jag. Och det begås genom ett tryck från speditörerna som kräver att man kör, trots att reglerna inte medger det. Det är ett stort lagligt problem. Och sen blir jag beklämd, Tommy Pilap, när du säger det är inte olagligt att utnyttja människor och därför ska det vara okej. Någon jävla anständighet måste det väl ändå finnas i transportbranschen. Social dumping, det är en form av modern slavhandel där profithungriga speditörer tjänar pengar på att utnyttja människor. Skulle du själv jobba för 500 euro i månaden? Nej, jag tror inte du skulle det. Jag vill se mycket tydliga och klara regler för att människor inte ska utnyttjas för att tillfredsställa speditörerna. Ska vi tillåta att människor offras på profitens altare i den inre marknadens namn?